Ja, nu har jag kommit till när jag bodde hos den gamla prästen Lowell Carrington hette han. Och han var jätterik och hans son jobbade i Pentagon med George Bush, jag tror den äldre då, 2001. Han var ansvarig för finanserna i government för George Bush. Och hans son Glenn Carrington, han bodde i ett jättestort fint hus i Washington. Och han var den enda som vågade komma in i huset hos sin pappa. Lowell, han hade en son som var fängelsevakt. En son, den yngsta sonen, var investigator, liksom detektiv för polisen. Och sen hade den äldsta sonen hade varit med i Vietnamkriget och han hade blivit psykiskt skadad utav det. Och så han var en pensionär då. Och eller sjukpensionär. Och sen hade han en son som var chef för vattenverket i Virginia. Så, och sen hade han en enda dotter och hon bodde nere i Georgia. Hon var importchef för ett stort klädesföretag. Och vi var nere, Lowell och jag åkte ner till hans dotter och hälsade på. Och det var jättesvårt att orientera sig i huset för det var 25 rum och 6 stycken badrum. De skulle ju ha så mycket badrum i USA. Varenda sovrum ska ju ha sitt eget badrum. Så det var jättestort hus. Och hennes man höll på med datorer. Och de hade en... Hela undervåningen var liksom ett landskapskontor för datorer. Och... Så, och där hos dottern bodde mamman. Lowell var gift, men han fick inte ha sin fru hos sig därför att han var... Alltså barnen visste ju att han var mentalt sjuk. Så, men ändå så sa de ingenting när jag flyttade in hos Lowell. Att jag inte kunde bo där därför att han var mentalt sjuk. Och, men när vi var där en vecka och Atlanta, Georgia var vi och i de här rika områden då. Och så bara plötsligt så skulle han åka hem. Det liksom, man fick fixa ordning sig på en halvtimme till att åka tillbaka hem. Och då så hittade inte jag min dator. Och jag hade någon sån här. Jag hade en liten sån här laptop. Nej, det hade jag inte. Jag hade som var på den tiden då 2001. Jag hade sån här lite metallväska som jag hade min
moderkort. Min minnessak, så var det som en liten väska nästan, fast metallisk, som man bara satte in i en annan dator. Och jag fick inte med mig den tillbaka till Franklin. Och där hade jag alla, jag hade skrivit 2 böcker och bokförlaget jag skickade till, de sa till mig att det var lite för tunn bok, så jag måste skriva några flera sidor. Och det var det jag skulle göra. Och sen när vi åkte tillbaka så där snabbt, då fick jag inte med mig det. Och Lois dotter, hon sa att hon skulle skicka det till mig. Och hon skickade ju aldrig minnesdatadel. Utan de där 2 böckerna som jag hade skrivit under ett par år, de bara försvann. Och alla foton och, som jag hade skannat in koden för att ta med mig till USA, försvann där. Så hon var lika elak som sin far. Men jag kan inte säga så, för att det kan ju vara så att hon skickade, men hennes pappa tog paketet och inte gav mig det. Det kan ju vara så jag kan ju inte säga att hon var elak. Jag var ute och handlade med henne, alltså dottern. Och Lowell, han ville ju inte visa för sin dotter att han inte gav mig några pengar för att jag jobbade åt honom. Så Lowell gav mig $300 och för att shoppa med. Och dottern ville ju åka och handla någon klänning till mig. Någon snygg klänning. Ja. Och det var ju, hon var ju van med dyra kläder. Så det blev ju en klänning som kostade över 250 000 dollar. Det var på den tiden var det ju 250 dollar menar jag. Och på den tiden var det 10 gånger pengarna. Så 2500 då för 20 år sedan. Det var ju jättemycket pengar för en klänning. Men den klänningen har jag fortfarande. Jag har den på mig, den klänningen, än idag. För det var sån väldig kvalitet, så den är inte uppsliten än och den ser inte gammal ut heller. Och så den ser modern ut. Så men precis så skulle vi bara tillbaka hem till Franklin. Precis som när vi åkte till dottern, så plötsligt bara sa Lowell att vi skulle åka hälsa på dottern. Och så åkte vi hela natten ner till Atlanta från Franklin. Och ett par gånger så somnade han vid ratten, så jag fick ta tag i ratten och styra upp i bilen. Och det var ju en stor sån biltrack där han hade sin rullstol som han aldrig satt i. Men han hade den bilen med rullstol i när vi körde, så det var en stor bil. Så det var lite skrämmande när vi åkte på natten. Men när vi åkte hem åkte vi på morgonen, så det var ljust ute. Så då gick det lättare. Och sen så han... Vi höll ju på och hade roligt så på kvällarna. Vi,
vi läste i Bibeln och Lowell han sjöng och spelade gamla psalmer som en del som jag kände igen. Som vi har i Sverige också, samma psalmer. Och men han var så trött och han sa till mig att han önskade att han kunde spela mycket längre och sjunga mycket längre, men han var ju så trött. Han var ju över 80 år och sen var lungorna inte bra på honom. Och jag satt där och så sa jag till Lowell att du vet ju att jag har sagt till dig att jag kan hela människor. Så jag kan ju hela dig om du vill, sa jag till honom. Och han skrattade, Lowell, och sen la han sig ner på soffan och sa till mig att kom och hela mig då, sa han. Så då satte jag mig ner och höll mina händer på hans kropp. Och så hoppade han upp ifrån soffan och så började han att spela. Och jag gick och la mig vid klockan 11. Och jag vaknade på natten vid klockan 2-3 på natten. Då satt han fortfarande och spelade och sjöng. Så han blev ju helad. Men det konstiga var att det blev som en dubbelhelande. För jag har aldrig kunnat spela piano. Jag har bara kunnat spela med ett pekfingers melodier hjälpligt så. Och så precis efter att jag helade Lowell så började jag kunna spela. Jag kunde spela med bägge händerna, ackompanjera och spela melodin och plus att jag kunde sjunga till också. Helt plötsligt blev jag, hade aldrig, jag hade, vi hade ett piano när jag var barn. Men det pianot var till min adopterade syster, att hon skulle lära sig spela. Och jag brukar sitta och liksom fantisera sagor och i min egen lilla bubbla där när ingen annan var hemma. Och satt och liksom med ett pekfinger och spelade liksom melodi och så drömde mig bort. Och jag önskar ju att jag kunde spela precis som min syster. För hon gick ju på pianolektioner och lärde sig att spela. Men jag fick aldrig lära mig spela piano. Och men så plötsligt så kunde jag det. Och när Lowell åkte iväg in till stan då, till Franklin. Det var ju liten ställe liksom, kanske med 1000 invånare. Och men de hade ju en Walmart som han kunde åka och lite andra affärer. Så när han inte var hemma så brukade jag sitta och spela på synthesizern och sjunga. Och det kom ju män som höll på och jobbade med båtar. Och jag hade en man som jag flörtade med. En svart man. Alla var ju svarta. Det var ju inga vita där i området. Det var ju bara ett svart område där. Jag var den enda vita där ute på landet. Och alla var släkt med varandra. Och så jag hade en som flörtade med mig. Men plötsligt en dag så började alla åka därifrån. Alla båtarna försvann. Alla männen som var där och lagade sina båtar, de försvann. Jag tyckte det var så jättekonstigt. Jag frågade Lowell.
Och han sa det att alla båtarna var klara, så att det behövdes inte reparera båtar, sa han. Och sen så satt han och tittade på mig så där jättekonstigt. Och så sa han att om jag inte hade varit gift så hade jag gift mig med dig, sa han ibland. Och så började han att få så här flera olika personligheter. Och en personlighet som han hade, det var... han åkte iväg på kvällarna ibland. Och jag frågade vad han skulle, den gamla gubben liksom. Jag blev ju lite rädd när han åkte ut. Det kunde vara ösregn och mörkt ute. Och så skulle han åka iväg. Och jag frågade honom, var ska du åka någonstans, sa jag till honom. Ja, jag ska åka och köpa mig en hora, sa han. Jag sa, så kan du inte göra som präst, sa jag. Åka ner till stan och köpa en hora, sa jag till honom. Du är ju präst. Ja, men det är ju precis så här, sa han till mig. Det är ju som att hänga av sig sin kappa. Har man inte kappan på sig, då är man präst. Och sen kan man bara hänga av sig, så kan man åka och köpa horor. Så det var ju... Då började han att få den där elaka typen. Alltså den elaka personligheten som alla har. Som har flera olika personligheter. De har en riktig jävel som personlighet. Och som kan mörda folk. Och så han började liksom flörta med mig. Och liksom han, och då när han var den personligheten, så såg han ju ut som han var 50. Och han gick ju som om han var 50. Då hade han inga bekymmer med lungorna. Och sen ibland kunde han knappt gå. Så en gång var han så jättetrött så han sa till mig att gå in på Walmart själv. För han orkade inte kliva ur bilen ens en gång. Och så och sen hade han hade 4 bilar. Och han hade den nya guldfärgade Cadillacen. Sen hade han en beige Cadillac från 70-talet. Och sen hade han en ny Saab. Och en amerikansk lyxvariant av Saab. Och sen hade han den där svarta stora bilen som han hade rullstolen i. Och ibland åkte han iväg. Han körde aldrig Saaben. Men han åkte ibland med den gamla Cadillacen. Och ibland den nya Cadillacen. Och det förstår jag ju idag att det var ju olika personligheter. Så att det valdes olika bilar för olika personligheter. Och såklart att när han var liksom affärsmannen, då hade han ju sin nya Cadillac. När han skulle åka till någon advokat, då hade han. Sen så hade han en kvinna som han åkte till också och träffade och hade sexuellt med. Och jag frågade honom vad det var för kvinna han åkte till. Jag tror stan heter Peoria, i North Carolina då. Och han sa till mig så här att när jag kom hem från Koreakriget så var jag förvirrad och jag hittade inte hem till min fästmö.
Så jag gick fel, sa han. Så jag kom hem till en annan familj. Och där hade de en vacker dotter. Och henne gifte jag mig med. Men egentligen var jag förlovad med en annan i Peru, det där Peruja, staden. Men han hittade inte henne. Och efter flera år som gift så träffade han henne plötsligt en dag. Och sen blev de tillsammans. Så han hade två kvinnor också. Och kanske var det därför att hans dotter hade mamman hemma hos sig. För att hon visste om den här andra kvinnan. Hon ville inte att mamman skulle liksom få veta om den andra kvinnan. Och så han hade väldigt mycket med kvinnor att göra. Och sen så började han ju bygga på sin... Så slutade han ju med att läsa Bibeln och lära mig om Bibeln. När jag en dag sa till honom att nu vet jag vad fisknätet betyder i Bibeln. Och det är ju jordgloben, longitud och latitud, de rutmönster som är på jordgloben, sa jag. Det är ju det som är fisknätet. Det är ju som ett fisknät över hela jorden. Så sa jag till honom, och då så sa han till mig att ska du lära mig en präst? Jag har varit präst i 40 år och du ska lära mig om Bibeln. Och han skrattade. Det var inte argt, utan han skrattade åt det. Och då så tog han Bibeln och fällde ihop Bibeln som han alltid haft öppen. Så gick han och la in den i bokhyllan, och sen kom den Bibeln aldrig fram längre. Och sen då hade jag ju sagt till honom när jag kom första dagen att han skulle lära mig Bibeln. Och efter han hade lärt mig Bibeln så skulle han dö. Så hade jag ju sagt i anden alltså. Jag säger ju sådana där saker utan att vara riktigt medveten själv liksom. Jag liksom hör mig säga sådana där saker. Fast det är som om det inte är jag som pratar, utan någon annan bredvid som pratar istället för mig. Och jag bara lyssnar på vad den säger. Ja, om man vill tro så kan man ju tro att jag har olika personligheter. Men det ser inte ut på samma vis på mig som på de här som har riktigt olika personligheter. Så ser ju inte Gud ut för mig. För det liksom inte är att jag byter... Jag blir inte... Som de blir ju förvandlade. De får ju ett annat utseende. Ett annat sätt att vara. Och de använder olika saker också. Liksom, för sina olika personligheter. Så det gör ju inte jag. Så att man kan ju inte anklaga mig för att ha olika personligheter i mig. För så agerar jag ju inte. Och så börjar han att bli, Lowell, han börjar bli mer kontrollerande över mig. Och han åkte in till stan och köpte jättetjocka kedjor. Och han visade mig var han skulle ligga någonstans, var graven skulle vara. Och så skulle han sätta upp liksom... 4
torn i varje hörn av graven och sen en kedja runt det hela som ett slags staket. Och han hade ju egen begravningsplats på sina ägor. Så där skulle han ligga då. Och sen, men så börjar han att bli mer kontrollerande över mig. Så då börjar djävulen komma över honom. Och det var ju så det var. Han tog ju det bokstavligen när jag sa att han skulle dö. Men vad som Gud sa genom mig, det var ju att han skulle dö andligt. Inte dö i kroppen, utan dö andligt. Men det förstod han inte. Så han trodde ju att han skulle dö i sin kropp. Men djävulen började ju krypa fram i honom. Och då fanns det ju ingen gud i honom. Fanns ju inget andligt, utan bara elakt i honom. Och så först så började han, jag hade ju en dator där, men då började han och ta bort så att jag inte fick internet. Och sen började han att ta bort telefonen, så det var bara lokalt jag kunde ringa i telefonen. Kunde ringa över länsgränser. Och då hade Lowell, han hade visat mig ett foto av sin bror som hade dött då i Koreakriget. Och han sa, och det fotot, det var ju sån här glasfoto som var först. Alla foton blev stämplade på glas först när fotot kom. Och han hade det glaset. Men det var ju nästan borta allting som var präntat på glaset. Men jag sa då att jag tar och skannar glaset på datorn. Så ska jag försöka att få fram fotot igen, liksom göra det skarpt fotot igen på min skanner. Och det var precis som att någon ängel eller någon gjorde så att jag kunde göra i ordning i fotot. Jag fick rita till lite streck och sådär som jag liksom såg andligt, såg jag strecken var de skulle vara. Och jag gjorde i ordning den. Och sen kom Lowell och tittade på fotot som jag gjort. Och han började gråta. Det är ju precis så som min bror såg ut, sa han och började gråta. Och han tog det pappret som jag hade tagit fram med bilden på hans bror. Och det var ju en svart man. Och jag kunde rita honom. Och så gick ju Lowell och visade det för folk vad jag hade gjort. Och så kommer det folk till mig och vill att jag ska rädda gamla kort som har blivit förstörda. Så jag fick lite pengar av att jag gjorde, att jag liksom tog hjälp av Gud att framställa de här fotona. Och de blev ju precis perfekta. Och så jag hade fått den gåvan. Och men sen så tog det slut på folk som kom. Lovell ville inte att någon skulle komma in. Och sen tog han ju bort telefonen. Och
avlyssna min telefon. Och sen var han tvungen att åka in till staden. Först så hände det så att jag en dag så när jag gick in i en lite djup garderob som jag hade i mitt rum. Och när jag klev in i garderoben då kände jag att det var något mjukt under foten. Och när jag tittade ner då stod jag med foten på en orm. En svart orm. Och jag gick ju och sa till Lowell att jag trampade på en orm i garderoben. Och det tycker jag är ju konstigt. För det var ett stabilt hus. Hur kunde ormen vara där i garderoben? Och jag tror ju att Lowell hade lagt in ormen i garderoben. Och jag sa till Lowell, den orm i garderoben, så tog han en spade och hämtade ut ormen. Och sen stod vi utanför och Lowell sa, hämta en yxa och hugg sönder ormen, sa han till mig. Och jag sa det att, är det en giftig orm? Nej, sa Lowell, det är en ofarlig orm. Så, ja men varför ska du ha dödat den då? Den är ju nyttig för oss. Den tar ju råttor och allt möjligt saker, sa jag till honom. Men då sa Lowell så här att han befinner sig på fel plats och på fel tidpunkt, så han ska dö, sa han till mig. Så då fick jag hugga ihjäl ormen. Och sen någon dag senare så hade Lowell, han hade som en husbil på sin tomt. Och då hade han flyttat husbilen in precis in till mitt sovrumsfönster. Och sen hade han hakat upp någon lina så att han skulle kunna avlyssna mig i mitt rum. Och det var ju väldigt obehagligt. Och sen så en dag så skulle han åka ner, var han tvungen att åka till stan och handla eller någonting. Så han sa till sin son som var mentalsjuk att komma. Och hans son hade ett gevär satt precis utanför huset med ett laddat gevär. Och jag gick ut till honom och frågade varför han sitter där liksom. Han sa det att jag vaktar åt min pappa så att du inte sticker iväg. Så om du går ut från denna tomt så kommer jag skjuta dig, sa han till mig. Och då gick jag in till mitt rum. Och så ringde jag till en, jag hittade i katalog en hjälporganisation för kvinnor som blir utsatta för våld. Så jag ringde dem. De hette Falcon, hette gruppen. Och jag sa till dem att som det var, att jag var inlåst och jag fick inte gå ut från huset. Och när jag satt där och pratade, jag satt på golvet för att jag inte skulle synas i fönstret att jag satt och pratade i telefon. Så när jag satt på golvet och under min säng så brukar jag ha en 5-6 gevär liggandes under sängen. Och när jag pratade då så såg jag att alla gevären var borta. Och jag sa till dem att det är farligt det här för att alla gevären är borta. Och de sitter och vaktar och
Och de har en laddad gevär. Som om jag går härifrån så blir jag skjuten, sa jag till dem. Och de hörde ju att jag började bli rädd. Och så sa de att jag skulle ringa polisen då och säga till om det. Och jag sa till polisen då. Ja, men de liksom visste ju vem den här familjen var, eftersom Lowells son jobbade för polisen. Som han var ju i samma polis som jag ringde till. Och så de var inte så där alerta. Och sen så sa jag att sen ringde jag upp dem en gång till och jag sa att det går väldigt snabbt det här. Det eskalerar att det blir elakare och elakare. Det knyts åt, sa jag till dem. För det blev hans son kom närmare och närmare huset med den här laddade geväret. Och jag sa att hans mentalsjuka son sitter med ett laddat gevär. Och då sa polisen att vi skickar den sonen, Lowells son, att hämta dig. Sa polisen. Och Lowells yngsta son, han bodde på tomten i ett hus. Men han gick ju aldrig in i sin pappas hus, för det var så elakt. Och sonen kommer då och han är jätterädd. Du får inte säga till min pappa att jag kommer och hämtar dig. Om han pratar med dig, så säg inte att jag har kommit och hämtat dig. Han var jätterädd. Men han var tvungen att göra sitt arbete. Och så han tog ut mig därifrån, ifrån huset då. Och hans mentalsjuka äldre bror, han kunde ju inte göra något, eftersom det var hans lillebror som kom. Och så hade den här Falcon-organisationen, de hade... Jag sa till dem på organisationen, jag sa till polisen så här, Lowell, och då berättar jag om den där ormen för polisen. Han kommer att säga så om mig när han har skjutit mig. Så kommer han att säga så här, hon var på fel plats i fel tidpunkt, så jag dödade henne. Han kommer att säga så till mig. Om mig. Att jag trängde mig in på tomten. På området. Att jag inte hade bott där. Utan att jag kom in där. Och han blev rädd för mig. Och sköt mig. Så kan man ju göra i USA. Och så polisen tog ju väldigt allvarligt på det där. Att jag sa det där om ormen. Och den här Falcon-organisationen, de hade gav mig, jag tror att det var 3 eller 4 dagar på ett hotellrum. Men tyvärr var det ju precis i Franklin, precis nära där Lowell hade sitt hus. Han bodde ju långt ut på landet, men alltså... Det kanske var en timme till Franklin och jag skulle bo där på hotellet. Och ingen liksom följde upp det, utan jag skulle bara vara där. Och de trodde väl att jag hade vänner och så där, som, eller familj som kom och hämtade mig på hotellet. Och de frågar ju aldrig vem jag var liksom. Polisen kom ju och förhörde mig på hotellrummet.
Och jag sa ju att det är farligt. Och en gång så kom ju Lovell in i mitt rum och våldtog mig. Och då skrattade polisen och sa, nu 80-årig man, han gör väl ingenting sexuellt liksom. Så, och då, de fattade ju inte att han hade olika personligheter, så att han var 50 år då när han våldtog mig. Och sen hade han en som en slags pumpmaskin som han pumpade upp sig med, så han blev hård när han kom in till mig. Och jag kunde ju inte göra någonting utan låta honom våldta mig, för att jag hade ju ingenstans att ta vägen. Jag var långt iväg, liksom en timme in till Franklin med bil. Jag skulle behöva en hel natt för att komma in till Franklin, eller ännu mera. Och jag kunde ju inte fly, och därför blev det ju som en våldtäkt. För jag hade ingen chans att springa iväg. Och alltså, polisen skrattade ju bara åt mig. De gjorde ju ingenting. Det är ju det här att pengar köper folk fria. Så de gjorde ju inget, eftersom Lowell var en rik man. Och sen så visste de ju att han var präst också och sådär, va. Så jag hade ju ingen chans när det gäller sådana saker. Så jag var där på hotellet. Och så var det sista natten jag skulle vara där på hotellet. Och jag liksom visste ju inte vilka dagar det var liksom. Utan jag var bara rädd. Jag visste inte vad jag skulle göra liksom efter denna natt. Så det finns ju ingen buss som går. Det går ju inget. Jag kan ju inte åka iväg, för jag har ju inga pengar till någon buss. Och jag vet ju inte var jag ska ta vägen. Och jag kan ju inte vara kvar i den där lilla stan på 1000 invånare. Det fanns ju inget härberg eller någonting. Så jag var ju förtvivlad. Och sen, men jag somnade där på natten, och sen mitt i natten så vaknade jag av att det var ett skarpt ljus i rummet. Ja, det var mörkt överallt liksom, men det var ett stort runt ljus uppe i taket. Och ur det där ljuset kom en röst. Och jag satte mig upp och i sängen, och rösten sa till mig att du ska gå till en kyrka imorgon. Jag sa, vilken kyrka då? Så fanns ju massor av kyrkor i den där lilla stan också. Och då den starka rösten i ljuset sa till mig att jag ska visa dig, sa han. Alltså på engelska. Och då så sa jag, ja men vad ska jag säga till dem när jag kommer till kyrkan? Då svarar rösten, jag ska visa dig, sa han en gång till då. Och sen la jag mig tillbaka i sängen och somnade. Och på morgonen då såg jag att det var söndag den morgonen. Och jag tänkte så här, på hotellrum finns det ju sån här, brukar ju ligga en sån där Gideon-bibel. Och jag tittade i lådan vid bordet då liksom. Och då fanns det en Gideon-bibel. Och sen hade jag en telefon
bok också på rummet, för det fanns telefon ju. Och så jag öppnade telefonboken och jag bara liksom satte in ett finger i telefonboken och kom på det. Jag vet inte om jag liksom hade tittat om det var kyrkor på den delen liksom. Men det var ju kanske 10 sidor med bara kyrkor. Och så satte jag in ett finger och det fingret kom på, det hette kyrkan The Rose of Sharon. Det är ju liksom, det med Sharon, det är Jesus. Det är Jesus blomma, det är ju hibiskus som är The Rose of Sharon Church. Så då måste jag ju se vad jag ska säga till dem då. Så då gjorde jag likadant, att jag satte in ett finger bara i Bibeln. Och då kom jag till Saltaren 86. Och det stämde precis på mig. Hur dant det var för mig. Att jag har nöd. Jag är liksom fattig och jag behöver hjälp liksom. Och ni kan läsa den, Saltaren 86. Och så ringde jag då till den där kyrkan. Och det var deras biskop som svarade i telefonen. Och jag sa det att jag väcktes i natt utav Gud och Gud sa till mig att jag skulle komma till eran kyrka. Så sa jag, och den här biskopen, han skrattade. Gud pratar inte med någon människa. Han pratar inte. Och då liksom kom den där andliga varelsen som jag har i mig. Den kom ut. Och liksom skällde på den där biskopen. Och biskopen sa så här. Men om det var Gud så skulle han ju inte ta våran kyrka. För våran kyrka är jätteliten. Vi är ungefär 15 stycken i kyrkan, sa biskopen. Och då fanns jag inte liksom kände till kyrkor eller bibel och sådär, så sa jag till biskopen lite halvt sådär andligt, fick jag till mig att jag skulle säga att ja, men Gud väljer inte efter hur många personer som sitter i kyrkan. Gud, han väljer efter vad människorna har i sitt hjärta, sa jag till honom. Då biskopen förstod vad jag sa. Så han blev ju paff. Och så sa han, ja, jag skickar en bil till dig. Så du kan komma hit till kyrkan. Och så kom det en bil och jag åkte med. Och det var ju långt ute i skogen, men det var åt Lowells håll. Det var i samma område som han hade sitt hus. Och sen när jag kommer in till den här kyrkan, var en jättefin liten sådär riktigt gjord kyrka med stapel och sådär, fast liten. Och sen när jag kommer in, jag känner mig så extra vit alltså, för där satt det bara människor som var det svartaste. De var inte bruna utan de var riktigt svarta. Och liksom, det var ju släkt. Så alla var ju så jättesvarta. Och så kom jag ihåg att det var en ung flicka som hade tvillingar. Också där i kyrkan. Och jag går upp på kyrkan.
gången då inne i kyrkan. Och sen så sa jag till att jag skulle träffa biskopen. Och så visade de mig till ett rum. Och så hade jag skrivit upp den här saltaren 86. Och jag sa till biskopen, det här gav Gud mig att visa för dig, sa jag till honom. Och då blev han igen där biskopen, att Gud pratar inte med dig, sa han till mig. Och då blev det som jag upplevt några gånger i USA, har jag upplevt det när jag gick hemlös. När folk riktigt var elaka emot mig. Då kommer den där andliga personen utifrån mig. Och jag liksom försvann. Jag själv försvann. Jag liksom hade hjärnan var borta på mig. Så jag märkte ingenting. Men när jag började komma tillbaka till mig själv, så fick jag se biskopen. Han satt upptryckt emot en vägg. Och han hade sin fru där också. Och hon satt och bara skrek rakt ut med stora ögon. Så någonting var det de såg och hörde, som kom utifrån mig. Så, och sen gick han, biskopen, ut då och predikade. Och predikan, de brukar ju hålla på jättelänge i amerikanska kyrkorna, alltså de här frikyrkorna, svarta kyrkorna, de håller på ända fram. Kan vara 3-4 på eftermiddagen. Och ibland så tar man en paus med mat och sen fortsätter liksom predikan. Men det kändes precis som jag bara var där 10 minuter. Jag var liksom inne i en andlig närvaro i. Och den här biskopen, han pratade också precis som att han hörde Gud. Och han pratade till mig. Men jag vet inte idag om det verkligen var biskopen som pratade, eller om det var Gud som pratade med mig i kyrkan. Och berättade om saker, andliga saker till mig. Nu kommer jag inte ihåg vad som sades. Men jag har skrivit upp det, så att jag ska se om jag kan få fram det till nästa avsnitt, så jag kan berätta för er vad Gud sa till mig i den kyrkan. Men alltså biskopen, han liksom förstod ju alltihopa, men han tänkte ju alla liksom, alla de kyrkledare som jag har träffat när jag var hemlös i USA, de tror ju att allting handlar om pengar. Och det var ju inte mitt största behov av pengar. Mitt största behov när jag var hemlös var att få känna trygghet. Att få bo, att någon kanske öppnade sitt hem för mig och jag kunde få bo hos dem och känna mig säker, och de hjälpte mig att få säkerhet i USA. Det hade inget med pengar att göra. Det var en av de sista sakerna jag behövde. Utan jag behövde känna tryggheten. Att någon brydde sig om mig. Att någon ville veta vem jag var. Var jag kom ifrån. Men ingen gjorde det, utan jag fick pengar. Om de hjälpte mig någon gång, så blev det pengar. Och så är det här i Sverige också. Det bara handlar om pengar. Och Gud är inte pengar. Gud är kärlek. Gud är vårt hjärta. Och hjärtat ska inte vara fullt av pengar.
Det handlar inte om det. Det handlar inte om pengar. Och men han, biskopen sa så här att Eva behöver hjälp. Och så tog han fram en guldskål. Och så sa han att jag lägger $20 här i skålen. Och så skickar jag runt det och så vill jag att ni lägger pengar så att Eva kan få de här pengarna, sa han. Så det blev ju så som Gud sa till mig på natten, att jag skulle till en kyrka och sen så skulle det hjälpa mig. Och så när jag kom tillbaka till hotellet då kunde jag betala för en vecka till att ligga på hotellet en vecka. Men jag hade inga pengar till mat. Ingenting. Jag hade jättelite. Jag hade lite grann. Så att jag kunde köpa någon hamburgare per dag. Och sen på hotellet så fanns det ju sån här amerikansk frukost. Det var ju munkar, små minimunkar och kaffe. Och te. Och det fick jag ju äta så jag blev mätt på munkar. Och dricka kaffe så jag blev mätt. Så jag kunde hålla mig så att det räckte med en hamburgare. Och sen en dag så hade jag bara lite pengar kvar till mat. Och jag... Jag fick ju se att det fanns en pizzeria och de hade som lunchpizzeria, så att man, det var ju så smörgåsbord så att man kunde välja vilka pizzabitar man ville ha, och det var jättebilligt. Så då gick jag in där och det var ju precis mina sista pengar det kostade. Jag hade inget kvar sen. Och jag liksom accepterar. Så har jag ju fått gjort hela livet, att jag får acceptera situationen. Även då när jag var barn och folk var elaka emot mig. Min familj var elaka mot mig. Jag liksom slappnade av och lät mig bli liksom behandlad elakt och så. Va? Så att det har... Gud har hjälpt mig på det viset att lära mig att bara slappna av och låta situationen vara liksom, och få se om det kommer någon lösning eller ej liksom. Att gå bara på faith, att ha bara en tro på att det kommer att bli bra. Och så var det när jag gick in där och hade börjat äta pizza då. Och då kommer en kvinna in. En blond, ung kvinna in. Och det var ju lunch och det var ju många som var på pizzerian. Men jag kom precis i slutet av lunchen. Så alla började ju gå. Så att det fanns ju många tomma bord. Men den här kvinnan kom och satte sig vid mitt bord och frågade om hon kunde sitta med mig. Och så skyllde hon på att hon var tvungen att titta efter sin bil. För hon hade varit och handlat och hon ville inte att folk skulle stjäla från hennes bil. Så hon var tvungen att hålla utsikt, sa hon. Och hon sa att hon hade kommit långt ifrån. Det var väldigt konstigt, för hon pratade om att hon hade kört en 4 mil och, för att komma till den här lilla staden Franklin. Det var väldigt konstigt vad hon pratade om. Och när hon satt där, hon pratade om någonting med en vit häst. Och det tar jag precis som det är någonting som har med att de
kommer det liksom de här fyra riddarna kommer, och en har ju en vit häst. Och hon pratar om den vita hästen mycket. Och men jag somnade då liksom. Jag somnade inte, utan jag försvann, min hjärna försvann igen, precis som det hade gjort flera gånger då. Och sen vaknade jag till då, liksom kvicknade till, och då var kvinnan borta. Och jag gick och skulle betala min, vad jag hade ätit då. Så hon i kassan, hon tittar på mig så jätteförvånad. Och sa så här, ja men den där kvinnan som satt med dig, hon betalade din pizza, sa hon till mig liksom. Såg du inte det? Märkte du inte det? Sa hon till mig. Att den här kvinnan betalade för dig. Ingen aning att hon gjorde det. Jag var ju på väg att liksom ta mina sista pengar för att ge då, betala. Och så hade Gud skickat den här kvinnan att betala pizzan för mig. Och jag vet ju inte vad jag sa till den här kvinnan heller. För jag liksom var borta i anden. Så jag liksom inte visste. Jag var inte medvetande. Jag var medvetande andligt, men inte medvetande i min världsliga kropp liksom. Så det börjar, och jag har flera saker att berätta hur jag liksom fick pengar på en mirakulöst sätt, där liksom jag fick hjälp av Gud med att få pengar till mat. Jag hade ju ingen inkomst. Jag hade ju ingenting. Jag hade ju inte ens ett hem ibland. Jag hade ju inte en säng att ligga i ibland. Men ändå så i 3,5 tid så hade jag alltid en säng att sova i. Jag behövde inte som de andra hemlösa kvinnorna. De fick ligga under buskar och sånt. De låg i parker och sånt ute och sov. Och jag behövde aldrig göra det, för det fanns alltid en säng till mig. Och det är också sånt där som jag kommer att berätta om mer. Men nu har ju det kommit över en timme nu, så jag brukar hålla mig ungefär vid en timme. För det var, jag tror ni orkar med att lyssna på. Och jag och prata också. Jag börjar rösten att bli lite ansträngd här. Så tack för att ni lyssnar. Jag hoppas att ni tycker att det är intressant, att ni lär er någonting från min podcast. Och att ni vill fortsätta lyssna på flera episoder i framtiden också. Jag har nog kanske kommit till hälften av allt jag ska berätta. Knappt det. Det är så mycket att berätta ända fram till idag. Och varje dag också. Idag liksom. Det händer saker hela tiden. Så tack för att ni lyssnade, och Guds välsignelse på er.